tack för att ni kom. Åh! Det är din boll. Hur ska jag kunna vara säker på att det är just din boll? Bollen är min. Smutsiga! Tänk dig att vara så taskig och först tappa bort dem och sedan smutsa ner dem! Du får fixa dem! Det kan jag inte vara med! Vad gör du här, Per? Vad har du där, Per? Tobias, smutsig, jag ser du simmer. Har du besvär, Per? Tobias är arg på mig, så han gillar inte mig mer. Ingen gillar dig, tyvärr, Per. Det är ingen som har kär, Per. Så dum du är, Per. Thank you.
Du vet inte vad jag har gjort. Jag är en elaking. Så farligt kan det inte vara. Om jag berättar vad jag gjort kommer du att ångra att du räddar mig. Nej, då skulle jag kunna ångra det. Du är den finaste tjej jag vet. Säkert. Du är den finaste killen. Men jag måste berätta det hemma jag har gjort. Jag har vid frågeligan som tog dina cd-skivor och pass väska. Det var jag som kastade dem i smutsen. Kan du förlåta mig? Klart jag kan. Åh, tack. Men nu måste jag skilja mig. Förlåt Per, det var dumt av mig.
Kan du förlåta mig, Per? Ja, jag vill. Du förstår att det var fåglingen som gjorde det. Det vet jag nu. Hur? Fina fågel 4 berättade det. Fina fågel 4? Jag räddade fågel 4 för att bli överkörd och fick hålla henne i min famn. Hon sa att jag var den finaste killen. Fågel 4? Nej, med de fågel 4 kunde jag bara vara glad. Fågel 4, kul för dig Tobias. Fågel 4 en tjej för mig. Fågel 4 en tjej för dig. Fågel 4 en tjej för dig. Fågel 4 en tjej för dig. Tror tönden Tobias att Fågel 4 gillar honom? Gillar du väl en tönt? Jag vet inte. Vad vet du inte? Jag menar, jag vet inte vad tönten fått det ifrån. Skulle jag gilla en tönt? Du sa ju att jag var den finaste. Jag vill prata med dig, tönt. Tönt! Men inte när fågelligan hör. Fågel 4 är dum. Fågel 4 är opålitlig. Fågel 4 är elak. Var med oss med dina vänner. Fågel 4 är inget för mig. Kommer fågel 4 till mig säger jag nej tack. Du kan sticka. Ingen mer elak fågel 4 för mig. Det är Godrik och Persson idag. Jag bjuder om. Tobias räddade mig.
Tobias är den finaste killen. Jaså? Tobias är den finaste killen. Vad tycker vi om det? Lätönt! Vem frågar ni här? Lätönt! Jag vill vara med Tobias 100 gånger hellre än jag vill vara med dig. Tobias är snäll. Vad tog du åt händer då? Var det väl också inte? Lätönt! Håll käften. Lasta honom. Vem är alla? Men fågel är jag med. Vi vet nog. Vi vill också ha vänner. Just det, det vill vi. Okej. Eftersom ni tjatar. Vänner. Du börjar säga förlåt. Töntigt. You and me were meant to be walking free in harmony. One fine day we'll fly away. Don't you know the wrong?